Ofta ett bemötande när man ifrågasätter en sak, det är, ja men sådana är reglerna. De sa olika saker. På Skatteverket så sa de en sak, på folkbokföringen sa de en annan sak. Men sen så har jag ansökt om CSN nu och de har varit jättetrevliga. Väntetid är ju telefon då, tycker jag. Då är det jobbigt om man ska sitta i telefonkö och sådär. Men... Det enda är väl att det tar lite tid ibland, tycker jag. Snarare det. Handläggningstider tycker jag väl egentligen är värre än bemötande. När man väl får tag på någon person så brukar de vara hövliga och trevliga, men det tar ju lite tid. Oftast på ett bra sätt faktiskt. Det har gått väldigt fort, speciellt Försäkringskassan. När jag har ringt in i Skatteverket som egenföretagare tycker jag får alltid väldigt bra bemötande och väldigt bra hjälp också. Så, ja. Så jag är nöjd. Så de är väldigt sakliga och man får svar på sina frågor, och om de inte kan svara direkt då kan de återkomma senare med ett bra svar. Jag har ju små barn så jag har kontaktat dem ofta via chatten. Det tycker jag funkar jättebra. Man får snabb service, de svarar direkt och man får veta det man behöver. Så det tycker jag funkar bra. De är trevliga och sådär. De försöker se till mitt bästa. De utgår inte från att jag försöker fuska. Vad härligt att höra. Ja, och till och med Försäkringskassan ringde och förhörde sig hur det var med mig och ville till och med förlänga min sjukskrivning efter att jag hade börjat jobba halvtid. Så att, det var jättebra att hjälpa. Jag har blivit bra mött när jag kontaktade CSN till exempel. När jag hade problem, när jag inte fick mitt studiebidrag. Så kontaktade jag dem så sa de vad problemet var och de svarade direkt. Kan du dra ett minnes någon gång när du tycker att wow, här blir jag riktigt bra bemött? Jo, det kan faktiskt vara Försäkringskassan till och med. De har kunnat vara väldigt tillmötesgående, tycker jag.